är Martin Lundmark. Ni kanske känner igen mig. För er som inte gör det är det jag som producerar sådana filmer som Billy the Kid, Hansel Rodeo och Jag ska fan bli gräsand. Det är kanske inte så lätt att tro idag, men jag har inte alltid varit så här lyckad. Och i och med att jag känner väldigt starkt för de som inte är det, så har jag någonting att berätta för dig. Jag vill berätta om en produkt som har revolutionerat livet för mig och många andra. En produkt som kan lösa alla de problem som kan dyka upp i ditt liv. Jag pratar om Husqvarna 242 XP. Sen urminnes tider har människan försökt att besegra sina svårigheter med undermåliga metoder vars resultat skilt sig från dåliga till katastrofala. Samma människor som istället fattar saken i egna händer förlitar sig på att ödet kommer igenom en lotterivinst. Men du kan vara bättre. Så skaffa dig en Husqvarna 242 XP idag. Och lös alla problem med hemmet från matlagning till bilreparation. Precis som dessa samarbetiga människor. Ring 044 12 38 17. Men vänta inte för länge. För om du beställer inom 14 dagar kommer du även få den här boken. Med 1000 filmer som liksom Husqvarna 247 XP kan förändra ditt liv. Samt naturligtvis detta underbara pastasätt. För de multivor utan tvivel kommer att laga nu när matlagning inte längre är problem. Så vänta inte utan ring 044 12 38 17.